Som småbäppar och live på så vi ser där det är. Tar du bilder av oss? Nej, jag filmar. Jag lagar en liten julfilm som jag ska lägga ut på YouTube. Ah. Så ska lägga den på YouTube? Ja. God jul, Raymond. Ja, god jul, Raymond. Till god jul! Ja, nu är du också med i bilden. Nu kan du se god jul, Cornelius. God jul. Och du, Liliana, se du god jul då. Se god jul. God jul! Nej, Liliana, nu filmar mamman din. Vi har sett att den är utsprungen. Jag kan sända till en tips. Det är inte det är tipspunkter för den. Det blir med svårt, blir den bra. Den blir bra, men nästa år så ska vi vaska glassen så ser vi hur det utvecklas här inne vet. Har du lika bäst fingerköpt eller ribba? Bägge delarna. Till Liliana.
Hej Isabella. Tusen tack. Oj, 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 fick du bakke från listen där? Har vi oj, oj, oj. Till Isabella? Varsågod. Tänk. Ja. Ja. Nu vill hon sätta oss av. Och varsågod ett år till. Ja, varsågod ett år till. Hörte du det? Raymond, du må få deg ordentlig linsa. Det der er jo bare sånn pocket camera linsa. Du klarer ikke å filme ordentlig. Hva har du fikk av julenissen? Jeg har ikke fått noe enda. Har du ikke vært snill? Nei, jeg har ikke det. Jeg tenker at du kjøper en elg i en til en forfølelse. Når du trykker den på tunga, så slipper den. Oi, lille!